Idag var fan en jävligt seg dag alltså. Det som jag alltid brukar göra dagen innan är att jag sätter ju alarm som typ alla gör. Men eftersom att sen senaste uppdatering så finns det en funktion på min telefon som säger total silence som även stänger av alarm. Om man inte bockar i en sån här som säger liksom att börja ringa när alarmet sätter igång. Men den dyker ju bara upp ifall man har satt alarm först och sen väljer total silence. För om man väljer total silence först och sen sätter alarmet, då kommer inte den att synas. Och då kommer den inte dyka upp där. Och det var ju det jag gjorde igår. Fel, med andra ord. Så jag tyckte att jag fick sova lite väl länge i morse. Jag började 9 och jag satt alarm på 8. Jag tänkte att fan, vad länge det kändes som jag fick sova idag. Så när jag kollade på klockan sen på telefonen så såg jag att oj, klockan är 9. Alltså så prick 9 också. Inte 5 över eller 5 i. Exakt 9. Alltså prick. Det var så här. Ja, det var ju bara, fan, jag ser ut som skit i kameran. Det var ju bara att springa upp liksom. Ingen frukost eller något, det kändes knappt som jag hann klä på mig. Då bara ta på sig allt liksom, ta väskan, springa till skolan och så bara, ja, lyx. Så när jag kom upp för trappen och skulle gå där dit och såg att de precis öppnade och så var det en snubbe som gick ut med någon whiteboard-liknande grej. Så jag kunde bara slinka in och sätta mig längst bak och bara skriva in närvaron direkt när jag kom dit. Så det var så här. Och jag har ju så pass nära till skolan så att jag vaknade 9 och jag var på skolan 5 över. Det var liksom... Det är inte, och när jag missar en buss så måste jag åka 50 mil. Så det var det, och sen satt vi där på lektionen och kollade lite Kieslowski-filmer. Vi kollade lite på hans blåa film med någon tjej i vatten, men det var bara väldigt lite. Vi snackade typ om bildsnitt och typ berättarkomponenter och sådär. Men sen sitter en sån här jävel typ längst fram som efter att läraren har sagt någonting så ska han alltid såhär... Ja, men jag tänker mig att det är typ så här eller någonting som man ska göra. Och sånt. Ja, men nu läser vi den här biten och liksom det är den här biten som det hänger på. Och det här konceptet som han köper och bygger på, den här principen som den här personen har sagt. Ja, fast är du säker på att det har med den att göra? För den där killen var ju inspirerad av den där. Och det finns inget som säger att det bara skulle vara just den där, utan det kanske var den istället. Och så typ håller han på sig hela tiden i säkert 7 minuter. Innan jag blir så jävla less, jag bara säger rätt ut. Kan vi inte fortsätta med lektionen nu? Eller typ, kan ni ta det där efter lektionen eller någonting? Alltså skit. Och så han typ bara, vad ska vi göra? Och så typ, ja. Och så fortsätter de att diskutera. Och så bara, läraren blir mer och mer less och han är mer och mer konstig. Alltså det är inte att jag inte tycker om han som person, jag har ingen aning om det. Men jag blir ganska irriterad när han sitter och tar upp lektionstid för 2 hela klasser. När han bara sitter och liksom pratar om sina egna åsikter om filmen istället för att vi liksom lär oss det vi ska titta efter. Flera andra sa liksom att men kan vi ta det här senare för att nu är vi på lektionstid och vi vill gärna liksom hinna det här på lektionstiden. Sen så sa han typ att, ja. Men man kan ju faktiskt lära sig på många andra sätt än att bara lyssna på läraren. Och jag bara, och så typ några från klassen bara garvar liksom, så jävla kul. Och sen till slut så gav han ju upp det. Han sa liksom att ja. Nej, jag ska vara tyst resten av lektionen och vara på typ halva klassen. Där inne bara sätter sig och bara applåderar liksom. Det är så jävla kul, bara håll käften typ. Annars överlag har det varit en ganska konstig dag. Den har varit så här skum. Inte så här skum att det har hänt skumma grejer. Den har bara känt skum. Det har varit så här fan gurigt överallt också. Sen var jag ju och hämtade ut mina glasögon. Vilket var ganska kul. Jag var jätteexalterad för det. Men när jag hade på dem tidigare idag så kändes det typ jättekonstigt. Det var som att det var skarpt fast det var ändå typ suddigt. Eller det är så här jättesvårt att förklara. Jag vet inte hur mycket det ekar här. Eller med det. Den här lekar är jättestöd, jag typ ingen i väggarna. Tänk att du måste sitta så här riktigt, riktigt still. Och då är det skarpt. Men så fort du börjar röra dig är det som att det typ blir suddigt ändå. Alltså det, ja, jag har fan ingen bra förklaring på det. Men vi kan ju se i alla fall hur det ser ut. Så kan ni väl se mitt hår. Jag får fan inte klippt det så att det är ganska mycket. Typ känner Justin Bieber-frilla. Här är mitt fina fodral. Det är från Specsavers, där var. Ska ni få se. Så här ser de ut. Lite skit i hörnen för att mina ögonbryn är sämst. Och så där sitter de. Och nu ska jag inte sitta så här. Och kolla, nu kan ni se Facebook med mina ögon. Alltså jag tycker att de är sköna att ha på sig. Jag ska inte sitta som en upp. Men det är som att allting annat är suddigt. Det kan jag, vet inte om det har att göra med att de är typ skitiga. Eller om det. Men om det fortsätter att känna så här konstigt. Så kommer jag gå tillbaka dit och typ påpeka i alla fall. Och nämna liksom att. Visst, alltså det blir skarpt, men jag kan ha typ inget balans inne, för det är typ,
jättekonstigt. Det är som att de inte gjorde för mig riktigt. Som att det inte är mitt synfel. Amanda, är du på skriver? En liten häst. Jag kan få tillbaka en hästjävel. Jag får försöka vänja mig vid de här helt enkelt. Och se om det blir bra eller hur det känns. Men ja, jag har ju börjat någonstans i alla fall. Och jag trivs, jag tycker de är sköna på sig. Det är bara att de är lite, det är lite skumsyn. Och jag har fett hår. Så jag tänkte gå och duscha nu. Så ni får ha det så bra tills vi ses nästa gång. Eller tills ni ser mig nästa gång. Vilket blir typ ja, om en dag eller nästa vecka eller något sånt där. Det märks. Att det alltid ska vara så svårt att hitta på en avslutning. Ja. Bra där.